Släpp av den knappen där. Ja. Och sen drar ut den sladden där och ta in den. Ja, ja. Ja, för det kan hända att jag dricker ner på kvällen och till den tid.
för de tävlande så har vi väl en väderkikning mellan 6 och 7 på morgonen. Och det gäller både fredag, lördag, söndag för att förenkla det. Vi kommer även till ha ett tillägg på 30 minuters besiktningstid någonstans runt lunch. Exakt tid kommer anslås vid sekretariatet helt enkelt. Klassen Nature Trail som sponsras utav Trendkungen har skänkt första pris på 1000 kronor presentkort. Även ett presentkort på 800 kronor går till andra pristagare och ett presentkort på 600 kronor går till tredje pristagare. Samtliga placerade i lasten får också en goodiebag från Svealands djurförsäkringar. Morgondagen sedan som drar igång redan klockan 07.30 börjar då med en ranch train som ligger borta i själva High Chaparral. I showområdet där så blir det en ranch train. Parallellt med den så inte riktigt dock. Vid klockan 8.00 så drar vi igång en Sweden Greatest Horseman Hurdle. Sweden Greatest Horseman är ett speciellt event med uttagna och inbjudna ryttare. Jag kommer att lämna namnen på dem här framöver. Där man då tävlar i en hurdlework på förmiddagen. Vi kommer sen under dagen även för samma gäng på en reinwork. Och sen kommer man ha två klasser på lördagen bland annat. Här kommer vi alltså på Kora, Swedens Greatest Horseman. Vi har ytterligare en titel att traktera efter som är nämligen, nu ska vi se, det är så mycket titlar i det. Sportsman of the Year. De tävlande
delar för att kunna kora på High Chaparral Horse Shows första klassvinnare för år 2019. Vi har alltså High Chaparral Horse Show 2019 igång den 27/6 på till faktiskt Djiboutis nationaldag, och den har vi firat lite extra. De djiboutianska ryttarna har tyvärr inte kunnat kommit. Vi ser i fram emot att de kanske dyker upp nästa år, men lite bättre framförhållning. Vi inväntar som sagt på resultatet i Nature Trail.
från 20:42 och resultatet borde strax landa hos mig. Jag tror att man är ute och informerar de ekipage som är aktuella för placering. Så att man håller på att jaga reda på de här Nature Trail-ekipagen. Jag kan väl berätta återigen att imorgon ser det ut som vi får en fin dag, 24 grader varmt, 5 meter i sekunden ungefär. Dock ser jag att natten kan bli lite kyligare, så somna under tak. Det ser ut att komma ner åt 9 plusgrader bara. Eller också har ni på er något rejält om ni tänker sova någon annanstans. Lördag trycker vi på med 27 grader. Och söndag så börjar vi närma oss 30-strecket faktiskt. Söndagen kan bli riktigt varm och god. Så se till att fyll på med vätska. Se till att ni vattnar era hundar, era hästar och kaniner och djur som ni har i er närhet. Inga hundar i bilar, tack. Utan se till att de får den kyla som krävs, eller skydd från solen och värme. Nature Trailen har alltså startat idag klockan 18 och innehöll 34 startande ekipage. Det var en bana, en korta slingan, 6 hinder som skulle genomföras. Jag var själv ute och tittade på banan och det var faktiskt en hel del fräcka hinder. Ett nytt vattenhinder fullt med stockar och stenar i. Som säkert har kunnat varit en nöt att knäcka. Som sagt var, det har då pågått den här Nature Trailen från klockan 18. Och sista ekipaget vet jag startade 19:39. Så nu är det bara ett räknande av sekunder och hinder som man tittar på för att kunna få fram de 6 som då är placerade i klassen. Klassen ska 1000 kronor till första kronor till andra pristagaren och 600 kronor till den tredje placerade. Samtliga placerade 1-6 i klassen får även en goodiebag utav Svelands djurförsäkringar. Och Svelands djurförsäkringar då finns ju på plats. Och är det så att ni behöver uppdatera era djurförsäkringar oavsett om det gäller vandrande pinnar eller kameler, så ta och besök dem i deras monter. Så kan de hjälpa er och se till att ni får ett väldigt försäkringsskydd i deras favorit. Thank you.
Vi väntar fortfarande på att få veta vilka som ska in på en prisutdelning. Som sagt, det räknas och står i och jagas och springs. Medan ni i publiken väntar så tålmodigt, jag är väldigt tacksam, eller vi är tacksamma för det. Vi är ju tacksamma för att det finns överhuvudtaget, utan det fanns ingen anledning att ha det här. Så kan ni ju passa på att ladda ner den här Equip-appen för att kunna följa tävlingarna. Om ni söker på EQUIPE i eran Play eller appsökare helt enkelt, så kan ni ladda ner den. Där kan ni följa tävlingarna, ni får resultat, ni får startlistor. Resultatlistor som sagt, och en mycket smidig app att ha tillgänglig om man tänker sig vara intresserad och här under hela meetingen. Skulle jag vilja kalla in Rebecca Alnäs, Nifty Carrot, Anna-Karin Lundgren, nu får du byta namn på hästen, Tinna Fralleisne, Stödum 2, Alva Pellebäck, Ulf Tullberg, Mysan Karlsson och Magdalena Lundgren. Vi har alltså sex ekipage inne på banan. Det här är alltså sex ekipage utav de 34. Så här är mysan. Sex ekipage utav de 34 som har gett sig ut i en Nature Trail korta slinga. Och här har vi våra vackra prisutdelerskor. Sex ekipagen som nu finns inne på banan har samtliga full poäng, så att säga, på själva hindret. Man har sex avklarade hinder, och det som skiljer dem åt är alltså tiden. Jag kan ju säga att det är ju lite halvtajt, för ett litet understatement. På en sjätte plats med sex klarade hinder, tiden 4,22. Magdalena Lundgren, I believe in you. Med sex klarade hinder, tiden 4.01. Anna-Karin Lundgren, Tinna Fralleisnestödlund. På en fjärde plats, och även där är ju överflödig information, men sex klarade hinder, tiden 3,26. Rebecca Alnäs, Nifty Carrot. Dessa tre placerade fick alltså en goodiebag från Svelands djurförsäkringar. Vi hamnar på en tredje plats. Nu börjar vi prata stora slantar. 600 kronor i presentkort. Goodiebag från Svelands djurförsäkringar. Sex klarade hinder. Tiden 3.07. Alva Pellebäck-Rasty.
ekipage kvar. Jag tycker de här två, de brukar ju stå där någonstans när vi hamnar på de här två sista placeringarna i den här klassen. Andra pris, 800 riksdaler i presentkort från Trendkungen. Går iväg från Svealand djurförsäkringar. 6 klarade hinder. Tiden 2,25. Lysan Karlsson Gangster. Presentkort, 1000 kronor, goodiebag från Svealand, 6 klarade hinder och 3 sekunder snabbare. Ulf Tullberg, Mr. Cupney. Prisutdelning är avklarad. Nature Trail sponsor Trendkungen. Första pristagare Ulf Tullberg, Mr. Cupney. Stort grattis. Klass. High Chaparral Horse Show 2019 är igång sparkat. Vi har kickoffen ikväll. Eller hur? Vi känner oss laddade imorgon bitti 07.30 i showarenan inne på High Chaparral. Så går då en ranch trail av stapeln. Här inne kommer vi att ha en herdwork. En herdwork som handlar om Sweden Greatest Horseman 2019 med 6 stycken deltagare. De som kommer att delta i Sweden Greatest Horseman är Stig Lindstad, Moreno Söderlund, Per Larsson, Robert Lagergren, Emil Karlsson och Anton Hagström. Vi har alltså 6 stycken pojkar som gör upp om titeln Sweden Greatest Horseman 2019. Fram till dess så får vi ju be er att ha en god kväll, en god natt, ta hand om varandra. Se till att ni fyller på med bra vätska inför morgondagen. Det kommer att bli en varm och skön dag. På återhörande och återseende. Tusen tack för att ni finns där ute.